Är det tillåtet att sova bort den största delen av dagen i Ramadan? Och svaret är ja, så länge man inte försummar sina andra plikter, som bönen, att man sover tills bönetiden går ut och liknande. Men samtidigt så säger de lärda att det är självklart bättre att man under Ramadan lägger sin tid på vad som ger en belöning. Som att läsa Koran, besöka sjuka, gå på begravningar och liknande saker. Istället för att sova bort hela dagen. Men rent hypotetiskt, att sova bryter inte fastan och det är inte heller förbjudet under dagen av Ramadan. Wallahu alam.